Hej och välkomna till Sundhult. Igår så kom det efterlängtade beskedet att Jordbruksverket släppte på alla restriktioner som har varit för fågelinfluensan i ganska stora delar av landet. Har man sålt ägg så har hönsen inte fått lov att gå ute alls. Har man inte sålt sina ägg då har de kunnat gå ute i inhägnad. Men nu så ska hönsen som går här inne i växthustunneln få komma ut i det fria och nafsa gräs och picka efter mask igen. Den här vintern så har vi haft äggmobilen dockad till växthustunneln. Så att de har kunnat ha samma värpreden och sittpinnar som de har på sommaren. Och det har funkat väldigt bra. Men nu tänker jag att de ska få gå ut jämte äggmobilen. Vi vill inte att de går in under för där är det en massa gödsel nu. Och för att de inte ska gå och picka i det nu så sätter vi nätet ut med äggmobilen. Och sen upp i hagen här tänkte jag. Det här är ju en hage som vi ofta haft som vinterhage för hästarna. Men i år har vi låtit den vila och så har vi istället haft hästarna i en annan hage. Är väldigt stenigt här i denna hagen. Sen har vi ju gjort det lite extra stenigt också för att vi har fyllt igen här. Så det är väl en liten utmaning att få ner staketet. Det här är ju precis jämte den delen om ni har sett filmerna när Christian spräcker sten och lägger ner en ny dränering. Nu gör vi som en tårtbit här tänkte jag av hagen. Då kan vi göra ett par follor. Vagnen kan stå kvar här hemma vid huset ett tag till. Vi får växa lite mer på åkrarna. Och då kan vi genom att göra flera indelningar här låta hönsen ändå få nytt gräs efterhand. Det har ju varit väldigt lite fall av fågelinfluensa den här vintern. Hos en kommersiell var väl, de heter det, var en moderdjur till slaktkycklingar tror jag, nere i Skåne. Och sen har det väl varit ett fall hos en hobby. Och det har inte varit särskilt mycket vilda fall heller. Det är ju så att fågelinfluensa är ju farligt för fåglar. Det är ju inte farligt för människan. Kan man ju aldrig veta med influenser och annat. Men som det är nu så är fågelinfluensan väldigt farlig för fåglar. Men inte farlig för människor. Och det verkar ju inte som att det smittar särskilt mycket hos fåglar i det fria. Då borde vi ju haft drösvis med fåglar som ligger döda ute i naturen. Och det har vi ju inte. Men i en steril miljö inne där djuren, och precis som vi människor under covid, träffas man inomhus, så var det ju mycket större chans att bli smittad än om man träffas utomhus. Så det blir lite bakvänt det där, att man ska hålla dem inne för att skydda dem. Men det är ju såklart för att inte de vilda fåglarna ska smitta. Så jag tycker det är en ganska så svår fråga det där, om vad som är rätt och fel. Vi har ju kunnat se nu de två senaste veckorna att det har blivit ett problem att de har varit inne. Nu har de börjat plocka fjädrar. Jag har inte sett att de har pickat på varandra, men de plockar på sig själva runt stjärtfjädrarna. Så att det blir liksom inga långa fjädrar kvar där utan bara dun. Det har de inte gjort innan i vinter. Ju mer vår det blir, ju längre blir ju de ljusa dagarna. Ju längre tid har är det som de ska hålla sig sysselsatta. Så det var verkligen skönt att lektionerna släppte
lite tidigare i år än förra året. Förra året var det precis i slutet på april. Typ den 29 eller något sånt. Första året som vi hade höns, då var det inga restriktioner alls. Vi låter ju inte våra fåglar gå helt fria. För vi vill skydda dem mot räv framförallt. Och räven gillar inte elstängsel. Stängslet är framförallt för att hålla borta räven. Och inte för att stänga in hönsen. Här har vi lite ojämn mark. Så då använder vi en sån här liten pegg kallar vi det. Den kan man trampa ner så här. Så, kan de inte smitta under där. Här tar vi och kopplar in det på det vanliga elnätet, eller på sig. Det är den elen som går ut till hagarna. Vi har hästarna där nere. Ni skymtar det, de mellan träden. De får elen härifrån. Sen tror jag bara en kabel rakt över till nätet där. Härligt, nu är de ute. Och jag ska ta och gå och packa lite ägg. För nu ska vi bli räkoring i Falkenberg ikväll. Och jag säger hej hej från Sundhult.